0-0 i första mötet mellan Atletico och Real Madrid på Vicente Calderón. Nu är det dags för returmöte på Santiago Bernabéu. Men det är ett sargat och skadedrabbat Real Madrid. Ja, det är för tråkigt ändå att inte båda lagen kan komma med sina allra bästa spelare. Men vi snackar ju förstås om Luka Modric som skadade sig här i helgen mot Malaga. Och det är ju riktigt illa. Han är ju borta i 5 veckor, va? Minst 5. Så att det är säsongen körd. Det var ju snack först om att det var samma skada som han drog upp igen. Och det precis kommit tillbaka från... Ja, 10 mars var det väl som han kom tillbaka. Efter 4 månader tror jag till och med han var ute. Och då haltade ju Real Madrids spel ordentligt. Så var det. De hamnade i en dipp och det har ju definitivt med Modric frånvaro att göra. Så att vi får väl säga, dessutom Gareth Bale ju var den. Och så är det ju så att Karim Benzema inte heller är helt klar för spel. Knät där som också ger honom lite trubbel. Så vi får väl se, det är ju ett decimerat Real Madrid som kommer till start. Vilket gör det här fruktansvärt svårt att tippa tycker jag. Ja, och förmodligen så kommer de väl kanske spela, det beror lite på Benzema då, men om vi utgår ifrån att han kanske spelat trots allt. Han är osäker, men de lär nog göra allt för att han kommer kunna spela nu med tanke på förutsättningen att Bale är borta. Då lutar det väl lite mer, vi snackade om det innan här, ett 4-4-2 kanske. Ja, med Bale borta så går Isco in där ganska tydligt. Det är väl frågan vem som ersätter Modric? Modric, ja, exakt. Har du någon favorit där? Khedira, Iaramendi, Lucas Silva. Jag såg någon som spekulerade i PP, men det ska vi väl inte. Ja, kanske inte helt omöjligt. Varane var ju fenomenal tycker jag, Real Madrids bästa spelare på Calderón. Så han flyttar nog inte på Varane. Och Pepe i såna här grisiga matcher kanske kan vara positivt för Real Madrid att kasta in på mittfältet. Men det är svårt för att det blir inte Iaramendi i alla fall. Så mycket för honom har han ju ändå satsat mer på än Khedira. Khedira som ju är på väg och det måste påverka absolut beslutet. Vi ser att Iaramendi fick faktiskt komma in här för just Modric senast. Så att, möjligt, men jag skulle bli chockad om han startar matchen i Iaramendi. Jag sätter nog en större peng på Griezmann i så fall faktiskt. Vi ska kolla på Griezmann. Men jag blir lite stressad där av reklamen som dök upp. Jag sätter en större peng på Lucas Silva i så fall. Men vi får se. Det kan ju bli 4-3 också. Men frågan är om man vågar satsa så pass offensivt. Det tror jag inte. Jag tror faktiskt inte det. Bortamål är ju extremt viktigt. Det var ju Simeones primära mål med matchen att inte släppa in något mål. Och även om de inte gjorde något framåt så 0-0 kan ju vara ett ganska bra resultat för på hemmaplan också. Och det kan de ju tacka en viss målvakt för. Ja, verkligen. Vi spekulerade lite här förra veckan om det skulle bli Moya eller Oblak nu när Moya faktiskt är tillbaka. Och han har haft lite otur, vi var inne på det även då, Oblak när han blev skadad under försäsongen och sådär. Och Moya kom in och gjorde det väldigt bra. Men man kan ju säga att... okände Oblak. Ja, okände Oblak som alla gick ut och sa. Han värvades för över 100 miljoner från Benfica och var ju tänkt som Thibaut Courtois ersättare. Men hade lite otur när han kom till klubben. Det var därför han... Det har tagit tid, men jag tror att det kan vara bra också. Men han har fått lära sig språket mer och mer och komma in i en ny klubb, ny miljö alltså. Vi var lite ironiska där, för han är ju inte okänd för oss i alla fall som gillar spansk fotboll. Han var ju ett monster. I första halvlek så var det ju han som räddade Atletico Real Madrid. Det var ju klart bättre och borde gjort mål. Otroligt många chanser. Ja, Real Madrid borde ha vunnit den här matchen. Det kan man absolut säga. Sen höjde de sig i andra Atletico. Då hade han inte så mycket att göra Oblak. Men sett över 90 minuter så är nog Atletico mer nöjda med 0-0 än vad Real Madrid är, tror jag. Det beror ju också lite på vem Atletico spelar up front. Om Mandzukic kan spela eller inte. Vi spelar in det här söndag kväll, ska ni veta. Och då har Mandzukic behandlat idag i två timmar. 2 timmar idag. Så det är väl osäkert. Han spelade ju inte i lördag, så då vilade han helt. Och Simeone spelade inte Fernando Torres längst fram utan med Griezmann och så 5 mittfältare bakom. Griezmann, har vi några bilder på Griezmann? Vi har nog några bilder, hoppas jag. Ett otroligt vackert mål som vi fick se i helgen mot Deportivo. Bara för det så strulade det. Vi skulle ha haft bilder, men det kan ni gå in på fotbollskanalen.se och se Griezmanns otroligt läckra bicicleta-mål framförallt. Han gjorde ju 2 mål mot... Bicicleta. Ja. Ja, okay.
Chilena som de säger i Spanien. Cykelsparken. Och sen så vad var det med att snacka om? Gámez, om han nu ska få chansen. Ja, men Gámez har ju spelat mycket som vänsterback. Han är högerback egentligen och han är inte lika offensiv som Siqueira. Men något bättre defensivt. Men han har ju ett vapen som de har utnyttjat. Och det är hans som långa inkast. Jag tror det är 3 mål nu. Och då har han inte spelat så många matcher de senaste månaderna. Som de har gjort mål på grund av hans långa inkast. Och Griezmanns 2-0-mål senast då mot Deportivo. Och var ju återigen efter ett Gámez inkast. Så där har de ju ett vapen. Så att vi får väl se. Vad säger magkänslan då? Ja, jag sa ju Real Madrid innan, så jag får väl någonstans hålla fast vid det, men jag tror 0-0 gynnar Atletico mer faktiskt. Jag tror att de är extremt, extremt svåra att ha att göra med, och de släpper ju till väldigt få mål. Så att de gillar ju att vara underdogs också. Ja, det är klart de gör, och det kommer Simeone gå ut med hårt att Real Madrid är storfavoriter. Och det är de ju också, de har hemmaplan, och 0-0 är ju generellt sett ett okej resultat för ett bortalag att ta med sig in till sin hemmaborg. Men magkänslan, det är lite mer ovisst nu faktiskt. Real Madrid hade nog behövt ett mål, tror jag. Men jag håller väl ändå fast vid att de fixar det. Det kommer bli tight. Vad det tror blir du? Tight. Just det, det blir straffavgörande kanske. Jag var på väg att säga Real Madrid, men så tänker jag fan. Och Atletico åkte ju till Stamford Bridge förra året och bara liksom levererade. Det är otroligt. Efter 0-0 på hemmaplan. Ja. Nej, jag är fan svårt. Feg. Jag vägrar att tippa. Du vägrar att tippa? Jag vägrar att tippa. Ja. Nej, men det ska bli kul i alla fall. Och vi får väl se om Oblak räddar Atletico till semifinal. Eller om någon... Eller om Mika Casillas. Era Mendy kanske kliver in och tar på sig hjälteroll nu. Ja, vi får se. Ciao.